Imorgon då går britterna till valurnorna i något som nästan har beskrivits som den märkligaste valomgången hittills när det gäller EU-val. Ja, och det är ju eftersom Storbritannien ännu inte har lämnat EU. Vi ska prata om det om en liten stund, men vi börjar med gårdagens besked från premiärminister Theresa May, för då öppnade hon för en ny folkomröstning. I do not believe this is a route that we should take, because I think we should be implementing the result of the first referendum, not asking the British people to vote in a second one. But I recognise the genuine and sincere strength of feeling across the House on this important issue. The government will therefore include in the withdrawal agreement bill at introduction a requirement to vote on whether to hold a second referendum. And this must take place before the withdrawal agreement can be ratified. Vi säger god morgon och välkommen till James Savage, en av grundarna till den engelskspråkiga dagstidningen The Local. Vad ska vi säga om Theresa Mays utspel? Hur togs det emot? Det sjönk som en sten. Lite som allt som hon har gjort på senare tid har gjort. Problemet var att hon försökte förföra två delar av parlamentet, eller alla delar av parlamentet. Inför öppen ridå. Och alla såg att hon försökte förföra de andra. Och problemet är att dessa två lägen är helt oförenliga med varandra. Så hon erbjöd en ny folkomröstning till en sida. Dels var det inte tillräckligt mycket för den sida, för den formen av ny folkomröstning. Först ska ni rösta för mitt avtal och sen får ni rösta och se om ni får stöd för en ny folkomröstning. Hur ska det funka? Man kanske inte vinner, och då man röstar för hennes avtal och då är det slut. Och sen för den andra sidan, ja, men det var en möjlighet till en ny folkomröstning. Det vill de inte ha. Och så öppnade hon dörren igen för en tullunion med EU om det inte skulle bli en ny folkomröstning. Och det var de inte heller har. Alltså, det sjönk som en sten på alla sidor. Och, ja, det är en bedrift. Ja, det var inte många som var glada efter det. Nej. Men i juni ska man i alla fall rösta om avtalet igen med det här tillägget. Och på tal om att rösta, det vi vet i alla fall, det är att imorgon så kommer de ju rösta i EU-valet eftersom de fortfarande är kvar. Hur ser britterna på det? Hur sugna är de på att gå till valurnorna? Ja, det beror lite på. Är man jättetrött på Brexit, och väldigt många är jättetrötta på Brexit, vill man absolut inte rösta i ett EU-val. Har man röstat för Brexit så borde man inte vara särskilt pigg för att rösta i ett EU-val. Men ändå har Nigel Farage, han som tidigare var ledare för UKIP, anti-EU-partiet, och nu har han grundat ett nytt parti som heter Brexit-partiet, som är ännu mer anti-EU. Han leder i opinionsmätningar, så de är ändå ganska motiverade. De har vinden i segern och de vill gå till valurnorna och visa Theresa May vad de tycker om hennes Brexit-avtal och vad de tycker om tanken om en ny folkomröstning. De vill visa att de fortfarande vill lämna EU, samtidigt som de som är för EU-medlemskap vill visa att det finns en möjlighet kvar att stanna kvar i EU. Så man har Liberaldemokraterna som i vissa mätningar går upp till andra plats. Så man Brexit-partiet först och Liberaldemokraterna väldigt EU-vänliga. Och motsatserna. Andra plats. Motsatserna. Om man lägger ihop dem som är extrem brexitörer och extrem EU-anhängare, så ligger de jämna. EU-anhängarna är splittrat i ett antal partier. Men så man har det typ som lite som en ny folkomröstning. Om vi tar då Nigel Farage som du var inne på, han kampanjade för fullt. Han träffades av en milkshake här i veckan. Vad säger det här om hur kampanjerna, hur själva stämningen i kampanjerna? Här har vi bilder på förresten hur han attackeras. Ja, det är extremt extremt hetsk stämning i kampanjen. Och man säger milkshake har blivit, att kasta milkshake på högerpolitiker har blivit någon slags symbolisk handling nu för tiden. Så jag vet inte exakt var det kom från. Men så det var ett sätt att man säger på ett fredligt sätt. Det kan man ifrågasätta egentligen hur fredligt det är. Men på ett fredligt sätt visa att man tar avstånd från de här politikerna.
Så ja, det har blivit en väldigt hett stämning. Alla är känslorna är det är höga känslor. Det är ju, folk känner sig väldigt motiverade för att rösta i det här valet och väldigt oroliga också över hur utgången kan bli. Men James, om man ändå ser så som opinionen ser ut och det här Brexitpartiet blir största parti, hur tror du att de kommer agera i Europaparlamentet då? Man har facit egentligen. För Nigel Farage har suttit som ledare för eller som ledamot för UK Independence Party för UKIP under senaste par mandatperioder. Och han har agerat på två sätt. Först har han använt plenisalen för att hålla tv-sända tal, ganska aggressiva tal mot EU. Mm. Sen har han inte dykt upp jättemycket i övrigt. Han har inte deltagit jättemycket i kommittéarbetet. Han har inte dykt upp i plenisalen när han inte hade något tal att hålla. Ja, okay. Så jag tror att det kommer att vara oengagerad. Förutom när han ser möjlighet att göra lite PR för sig själv. Plus att vi får se hur länge de sitter där. Och det kommer också ja, det blir en annan fråga. Om de sitter överhuvudtaget. Ja, precis. Tack för att du var med. Mm.